Simma med det drunknade av Lars Mytting från Wahlström och Widstrands förlag. En vindlande släktsaga med stor berättarglädje och ett eget språk, genomsyrat av dofterna från trä och hav, skildras en pojkes sökande efter sanningen om sitt ursprung. Från gården i den norska fjällvärlden till släktens mörka förflutna i Frankrike och på Shetlandsöarna.